Det blir lika bra det. Så vi stärker upp henne lite. Mm. Lite förighet också. Hon var ju stor och stark på förmiddagen, så då behöver vi inte kanske leka med det bara. Vi har ju, andra grejer också. Ja, jag har lyn på oss. Nej, har du lydighet på henne? Va? Har du lydnad på henne? Ja. Ja, men bra. Ta henne bredvid sidan då. Klass. Hur mycket lydighet har du på henne? Klass. Nej. Ta in henne. Ska vi börja från sittande? Vi börjar där så sitt stilla. Stay, sitta bara. Du skäller bara på henne om hon inte sitter. Nej! Mm. Säg nej åt henne om hon går iväg. Och så sitt, stanna. Här är, sitt, bli där. Sådär. Ja. Oj, jag glömde bara stänga munnen. Vilken satsning. Går du in? Vill vi se det? Ja, och så Johan kan backa bak och sitt. Nej. Nej, bli kvar där. Låt, ja, hon ska sitta kvar. Sitt. Ja, mörkt. Nej. Så bra. Nu kör vi, vilka satsningar. Lik kvar. Akta den där mullvadshålen. Ja, fin fokus. Ja. Bra. Varför går den iväg? Vad ska det iväg för? Så går Johan iväg. Hon ska vara kvar. Bra. Ska vi börja prova med röret? Nej. Jag tyckte, nej, det gör vi inte. Jag tyckte hon satt så bra förra. Så ta in henne. Bra. Nej. Så är det en så. Nej, det gör hon inte alls det. Pass. Ja. Pass. Ja, oj, hon kom uppifrån. Bra. Pass. Nej, kom. Hjälp på henne. Säg åt henne att komma in till dig. Ja. Titta på flygplanet. Nu vet du. Bra. Så. Bra. Så. Johan går iväg. Ja, hon ska vara kvar. Va? Nej, hon ska vara kvar. Du tar bestämmer. Ja. Det är så fint. Du får vara snabbare på henne. Så fort hon börjar lyfta sig. Nej, rätt fel. Alltså rätt fel och sen plats. Så det blir så hon förstår att det är fel att gå iväg. Ja. För du har sagt att hon ska sitta eller bli kvar. Ja. Ja, det är hon också på min. Jag blir som bara. Nej. Nej, det är Johan som bjuder. Du får ha koll på
både henne och figuranterna han bjuder. Tess! Så. Tess! Säg till henne att det är fel. Det är fel, nej! Nej, fel! Kom här. Bra. Vi måste tala om för henne att det är fel också, för annars vet hon inte att det är fel. Nej. Må jag säga en enkel sak? Jag tror att lige nu det korrigerar henne, och när du som kommando. Jag slukker. Ja. Jeg siger, jeg får ikke plads til at korrigere. Mm. Jeg får også plads, når jeg kan se, hun lige der går. Ja, og det er det, jeg måtte sige nej i stedet for. Okay. Mm. Det er det, jeg mener med at korrigere. Ja. Ja, fordi du har givet en pladskommando. Hun skal kun have én kommando. Resten, der er det nej, fordi det, hun gør noget forkert. Ja. Og når hun så stopper, når du har sagt nej, så siger du plads til hende igen. Ja. Og kommer hun dit og sætter sig, så siger du bra. Duktig, du er. Ja, ja. Det får jeg igen. Mm. Plads! Nej, her. Jeg synes, hun ikke kan forstå den line, der er kommet derovre. Mm. Nej! Du skal øje på han også, ja? Plads. Plads. Kom. Nej. Så er det... Så det. Pass. Nej! Pass. Du får vara snabbare på henne. Ja. När hon går iväg. Nej! Där ska du inte vara. Kom hit. Bra plats. Duktigt när du sitter plats. Ja! Ja, det är ju kvinna. Ja, kvinna det kallas. Den kan inte två saker, eller? Men den är jävligt sot. Ja, det är. Jag ska köra lite bus sen också. Ja. Varför gör hon så? Du plats att gå härifrån. Nej. Jag går längre hem till dig. Ja, men det ska inte spela någon roll. Nu sätter hon lite bättre. Bra, så. Bra, nu satt nu. Hon går efter. Nej, hon går dit. Men plats betyder inte som Johan säger, det betyder inte gå härifrån. Det betyder kom hit. Ja, hon går ju förbi mig också. Hon kommer inte att sätta sig bredvid mig heller. Det hade varit en annan sak om hon kommer att sätta sig bredvid mig. Prova nu då. Prova utan då. Ja. Men. Oj oj. Så skal du forholde passiv. Ja, hvis. Når du fornemmer, at Johan tager ærmet op, så skal du bare være glad for, at hun høvler afsted. Klart! Ja. Ja, det er fint. Bra, jobba på med henne, bra. Ja, hon och... Ja. Har du någon leksak eller... Nej. Det räcker nu med henne, hon är... Ja, hon tar den där... Ja, hon tar den där rundan runt för att... Jag vet inte vad det är. Det är inte för att jag stod där, som du ser. Utan det är liksom... jag behöver lite tid att tänka här. Ja, visst är jag. Hon är svart, jag ser nog bil hon går an. Men hon har inte en fast position ännu i att sitta stilla. Så det ska också träna på det att hon ska kunna sitta där. Fast du tar en leksak och så. Hon ska sitta kvar. Eller hur? Ja. Träna på det. Ja, men och allt sånt. Och även fast de här... Även fast någon springer här framför och kastar bollen. Ja. Så att, och även fast armen är framför. Ja. Så tränar det. Jajamän. För grundreglerna är ju det... Alltså det är ju så det funkar i transporten också. Vi går här tills han bjuder.
Vi sitter här tillsammans bjuder, men vi gör, genom att göra det från sittande först så får vi lära sig grundreglerna där. Ja. För det är mycket enklare att bara tänka på att sitta än att gå bredvid dig, hålla koll på att jag går bra och så vidare. Så, så då funkar det här bra som du ser på de andra, så då har vi ju ganska snabbt kommit till en transport som funkar bra. Ja. Men det behöver att man... Annars, vad fint hon satsade in i, från där och in i bett många gånger. Nu blev hon lite trött och nu blir det lite lamare. Men de första så slängde hon ju sig verkligen in. Och, det vill jag säga att de hela vägen... Boom. Sen... Och även Johan provade ju någon lite framifrån och gå emot henne. Och hon kom bra där också. Så det är gott. Ja, men jättegott. För det ska ju funka där på långt avstånd och allting, så att hon är stärkt i det också. Men det är förigheten och det. Amen. Och men det är den här förigheten bara att få till den, så har ju du också... För hon är van till den modtransport. Alltså, jag står här så kommer figuranten där. Ja, där må man ju...